Fan, har du gjort? Tjena vloggen, välkomna. Fan, du har ju fan vit sås runt hela munnen. Ah, för fan, vet du, det är inte lätt. Kurven, vet du, sprutar och har sig. Fräsch hotdog, vitlök. Nu är det kört. Hur fasen? Hej! Tja. Nu är vi här. Ja. Ny spökjakt. Brännsåsen. Ja. Brännsåsen är vi där vi brukar avsluta. Fan, jag ser ju inte. Jag ser ju inte. Ja, fan är det här? Ja, men det... Vet jag. Så är det. Vart ska vi då? Vänta. Filma här så det ser jag bättre. Är det borta? Nej, här va? Fan vad fläckor du har. Kan inte ens sätta koll för fan. Vet. Nej, du är French hotdog. Det är så som har sprutat här. Överallt. Jag har droppat hela vägen. Ja, det fastar. Ja. Var ska vi idag va? Vi ska till Grängesberg. Ja. Till Kassell heter det. Kassell. Ett konserthus. Ja. Med biograf och... Ja, teater. Teatersalong och så. Ja. Skithäftigt, men jag tror den är över 100 år gammalt, men nybyggt. Ja, det brann ju ner där på, vad var det vi läste? 1900-talet. 90-talet, va? Ja, just det. Ja, var det. Ja. Och sen har de byggt upp det igen. Till det exakta ja. Som det var. Ja. Nästan ut som Vita huset. Vi lägger ja. In en bild på det här. Ja. Hej, nu är vi tillbaks. Tja! Roger är där! Roger. Kör! Gröna ja. Faran, känner ni igen? Så är det. Men det är så jäkla kallt så nu drar ja, vi, tänkte nu. Vi. Ja, vi syns i bilen. Kanske. Kanske. Ja, hej då. Hej då. Vem fan pratar de här? Ja, men det, ser ni inte bilden när det är mörkt? Ser ni? Ja. Det är lilla John. Det är pökkungen och bullen. Är fulla? Ja. Matti, han har pimplat i sig rörsut här. Ja, det kan jag tänka mig. Ja, han kommer bli värre än vad han var i Bona. Jag är så jävla nervös. Ja, jaha. Ja. Åh fan. Ja, det är bra. Ja. Så är det. Ja. Här får ni följa med ett vanligt samtal med spökkungarna. Ja, och sen laddar ni. Och vet du? IFK slog Bayern idag med 5-3. Det är bra. Ja, fy fan vad nice. Jävligt bra. Ja, det är det. Tack. Fy fan vad skönt. Uff. Vi ses sen då. Vilken tur vi har. Ja. Jag känner du varit på dåligt humör hela kvällen. Ska du inte vara med på den matchen? Ja, men jag valde det här. Nej, det är bra Jonas. Ja. Fan vad bra. Det är jättebra skulle jag vilja. Ja, men jag har haft ångest över båda. Ja, fan. Ja. Ja, men det blir skitbra så syns vi sen då. Ja, det gör vi. Ja, det är bra. Toodaloo. Toodaloo. Hej då. Tjoho. Ja. Ja. Så. Då träffar vi dem snart. Jag ser knappt dig. Ja, men vi gör så här. Nej, men titta, där tjena! Är vi. Där är vi. Ja. Ja. Vi åker bil. Jo, vi har sett det. Ja. Jag har filmat det här samtalet. Vi har pratat med John. Ja, vi har filmat det. Jaha. Ja. Vad roligt. Jaha. Är nej, vi tänkte så här att... Va? Är du nervös? Ja. Två nya personer du ska få träffa. Nej, men jag känner att det börjar bli lite pirrigt i magen. Träffa spöken igen. Jaha. Det är lite roligt. Ja. Nej, att du får träffa spöken. Ja. Nej, vi hoppas på att det kommer hända många bra saker idag. Ja. Men vi tänkte att vi skulle skippa den här själva resan till platsen. Ja. Så att när du knäpper med fingrarna så är vi framme i Kassell. Menar du så här? Japp. Ska jag göra den nu? Ska jag pröva en gång till? Nej. Nej, tredje gången gilt. Du är sämst. Båda händerna. Hallå. Hallå, det vart inte samma skutt idag. Nej. Varför då? Vi är framme. Hej, hej. Energidrycker. Ja. Jävlar, energi. Här måste vi stänga dörren. Mycket bra kört hittills. Tack. Här, taxi
Grängesberg. Vi är framme i alla fall, Vita huset i Grängesberg. Ja, det här var lite häftigt. Kan jag tycka. Hallå? Hej. Hej, hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Tjena. Hej. Jonas. Hej. Kommer det fler? Det kommer några. Ja. Nej, jag tror de är här när som helst borde de. Tror de var för oss. Nej, Här kan vi köra. Jag tyckte det var någon som gick härifrån när vi kom. Ja, direkt när jag klev in. Röste så här, va? Ja. Den tog nog den här vägen. Om det var någon som... Ja, jag tyckte det var precis när vi öppnade den. Den tog nog och gick den här vägen. För det går att gå krypa. Aha. Så här över till nästa vid. Asså? Jaha. Däremellan kan vara fränt. Ja. Då ska du gripa det här. Jag tror att du är snärt och smidig. Du, ja. Är det någon som har märkt av att det finns något här? Är det någon som har märkt av att någon spöken eller något? Oj, ja. Ja, det. Oj. Asså? Oj. Jävlar. Ja. Hissa. Ja. Han brukar åka till det som man vill. Nej. Åh, övervakning. Ja. Hallå? Men där, det låter bra. Ja, han funkar. Men det var före också. Men då hade vi ingen hiss. Men då var det i städskrubben där nere istället. Det hända grejer. Som någon sa. Nej, jag tror inte det, gör så mycket att huset drar ner. Jag tror det är smal ändå. Ja, det tror jag. Sen alla... Nu kom den. Ja. Är det ett pannrum bara? Fläktrum? Ja. Nej, det är bara min. Kan ni en bit? Nej. Nej. Det känns så. Ja. Här uppe kommer inte vara jättebra. Och sen har ni dörr där om vi vill ut på vind. Alltså på riktiga kall vind. Mm-hmm. Då är det både öppna och gå ut. Okej. Okay. Ja. Jag byter dem om. Artister.
Ja. Och här är den i dörren som jag öppnar där. Här brukar ju damerna byta om, det finns en liten sminkspegel och sådär. Häftigt. Han är här för att. Nämen tjena mors! Välkomna hit! Tackar. Vlogg i vlogg igen. Ja, vlogg i vlogg. Är det bra eller? Ja, vi blir så här... Jag ska pussas, kameran ska pussas. Mysvis! Tjena! Hej! Kolla. Nu vill han ha ett... Ja, han får... Vi försöker upp den där tjejen. Ja, just... Ja. Var är alla för? De gick häråt. Vi måste hitta dem här nu, om vi kommer in och ut och, eller in. Nu ska vi se vart de är. Oj. Häftigt alltså. Häftigt. Jag hittar några. Ja, står de utanför? Ja. Ja, det här är ju riktigt schysst. Tack. Häftigt alltså. Johan kan spela på såg. Ja. Du får ju spela på sågen va? Ja, jag spelar ja. Det tycker jag. Nej, vad ska vi göra? Måste du använda repliker? Ja. Ska vi åka och få käka först? Så vi har det klart. Vi ska vänta på din kompis kanske. Antingen åker vi käka. Ska kan vi... Vi kan ju hämta mat här sen. Och sen köra hit sen. Så kan vi börja... Men jag undrar så, vi har ju tillgång till köket där. Ja. Med kaffebryggare, så vi köper kaffe och mjölk så vi har oss. Ja. Kan vi göra? Då har vi ju mycket kaffe och vin. Ja, det vet. Men att vi ska... Vi har bara paket kaffe. Ja. Mm. Finns det kvarg? Finns det kvarg här? Kvargmjölk. Pulk. Finns det? Nej. Då blir det ingen kaffe med mjölk i för dig. Nej, mjölk är för kär i grej. Ja, det är bra. Är det? Vitlök och... Välkomna till pizza spökjakt. Ska det bli gott, Jonas? Det här kommer bli kanon. Han är så bitter för att få massa champinjoner på pizzan. Ja, det går ju inte.
Här sitter hela gänget. John är lycklig, fått sin Cola Zero och pizza. Ni är glada. De vill inte ha med skit. Gott, smakar inte gott. Nej, men fan vad märkligt. Ja, Jonas, har vi käkat lite? Ja, det är kaffe. Kaffe, diskuterat. Vi har ju precis liveat, ja. Ja, jag har dratt runt här i den här byggnaden. Mm. Den liven finns på vår kanal. Ja. Och jag vet, jag är inte inne i något så här. Nej, men vi hörde ju någon röst nyss. Och Johan hörde pianot plinga här. Ja, jag hörde också den här rösten. Så det är lite coolt. Och där kommer Roger, han har precis sett ett spöke. Ja, hur är det? Ja, det var ju det jag menade. Det är jättesvårt att komma in i en så här filmandet. Ja. Men ni får jag ber om ursäkt. Vi har diskuterat lite intro som vi ska, det kan bli lite kul. Ja, så kom ihåg det, introt ni ser i filmen är på ett skoj. Skådespeleri. Ja. Av mig. Typ kanske Jonas Hans. Där kommer John, taggad. Ja, jag är taggad. Mm. Det är hårt grejer med vanen. Ja. Kurlar och pipigt. Och... Ja. Mm. Det kan vara en idé. Ja. Mm. Så vi ska bara kolla våran kameran om den har satt upp. Har du inte reagerat där? Det är en fritklapp. Ja. Här har vi övervakning. Ska vi gå runt då lite grann och köra? Det var lite som vi gjorde. Ja, lite som anstalt. Vi går en runda, bestämmer, vet du vilken väg vi ska gå. Ja. Så får ju ni ställa ut på olika stationer. Och gör, alltså, och gör det här övernaturliga. Mm. Vi kör en episod i taget hela tiden. Så att det liksom klickar. Ja, men är det inte bättre om vi försöker gå den här banan i en tagning? En tagning blir snyggast, om man kan det. Svårast blir det. Ja, för då ska allt klaffa. Vi kan ju testa. Nej, vi klarar ju av den skolan lite bra. Ja. Och det är ju bara planera lite innan det. Ja. Allt jag testar. Ja. Här diskuterar de för fullt. Mm. Skål på er. Mm. Ja. Mm. Där ska vi köra introt där inne då? Ja, så är laguppdelningen där inne. Ja. Vilka ska vi köra först då? Jag tänkte, det andra släcker man ner så vi kan väl lika väl börja. Ja. Gör vi det. Vad? Laguppdelning. Laguppdelning? Hur ska vi göra där? Vi måste ha något nytt så. Kan vi inte stå och... Ja. Stoppar. Ta den där på huvudet. Nej, för fan. Den som kan balansera längst med den där. För fan. Skärp det. Nej, men sen jag ska vara ögonbindel eller ska vi stå så här? Ja, men pianot är ju där. Så ja, vi får inte se. Vi måste ju ställa upp kameran. Yes, nu är det Yes, då är det Vad heter det? Lagindelning. Yes, då är det lagindelning. Och då har vi spökungen här. Ja. Som laddar upp för att... Vad ska han göra, Martin? Han ska ju välja de bästa melodierna. Ja, de ska spela på piano, de här. De finaste melodierna. Så han kommer välja de finaste. Eller de man tycker är bäst. De jag tycker om kan man säga. Ja, de du tycker om. Man väljer en låt själv eller ska man spela Ja, men det är roligare nu väljer egen låt tycker jag. Ja, väljer egen. Så Johan, gå in i din mode. Yep. Och första artisten kör. Nu ska vi gå ut. Jaha, då har vi kört spökjakt. Ett bra tag. Vad händer här då? Här spelar vi, vet du, gris. Blinkeboll. Blinkeboll. Blinkeboll.
Du har redan med. Sluta skräms. Vi har en liten paus innan Ouija-spel. Här ligger hon och sover. Trött. Men om ni släcker så blir det coolare effekt. Ja, släck. Åh, ljussensoren. Va? Ser du något? Nej, inte. Massa dubbar här. Vad ser du? Nej. Ser ni han där? Det är fan kan man vara så. Såg du mig? Ja, vad ska vi göra nu då? Vi ska köra Ouija-board. Ouija-board är det dags för. Ja. Nu har vi, alla vi har samlat, alla redskap, samlat ihop alla redskap. Ja. Ja. Jag brukar snus. Det blir jättekul. Har du det också eller? Är du laddad? Ja. Ja. Månadsvit eller? Jaha Jonas. Ja. Hur mår du? Jag mår bra. Klockan är? 4 kanske. Ja, kanske. Pigga. Spökjakt. Ja, det har gått bra. Kolla vad trött han är, gubben. Jag är jättepigg. Jag är jättepigg. Absolut. Ja. Jag vet inte hur man stänger av kameran. Nej. Har det hänt något? Va? Har det hänt något? Ja. Bladdrar inte så fort. Då blir det så där dåligt, vet du, som du pratar om. Oj, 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 det där ska jag göra så här. Jo, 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 jo. Ja, tack. Rätt, ja. Du har varit blind. Fan, vad det? Så är det. Gott folk. Lycka, spökjakt. Ännu lite coola grejer. Skepnad har du sett, till och med. Var det bra? Skitbra. Är du nöjd? Ja, jävligt. Jag har varit kissad i fan en och en halv timme. Jag har inte orkat gå på toa. Har du något i näsan? Har ni sett den här snubben? Fast det kan ju komma ner. Ska du ta avslut eller? Ja, ta avslut. Nu kan inte alla dra alltihop. Så vi får välja ut en grej. Grejen är att kom ihåg nu att filmen har de redan sett. Filmen har de redan sett, så vi behöver inte berätta. Eller hur, kungen? Men ni säger vad som ni tyckte var bäst. Jag tycker det var bäst att jag blev rörd i håret. Typ. Filmen har de redan sett. Har de redan sett filmen? Ja. När de ser avslutet, ja. När de ser avslutet. Ja, vet du. Mm. Så du kan inte säga, ja, det här får ni se i filmen, för det här är bra. Ja. Det här kommer ni få se i filmen. Nej, men det kan ju säga en toppgrej när man tar med sig till... Ja, men man kan ju inte säga att det här får ni se i filmen, för de har ju redan sett filmen. Jag kanske har klippt bort något.
Man vet det. Nej, men vi får inte säga, vi behöver inte för säga. Er, man kan väl säga så här, för er som inte har sett filmen än. Ja, de har bara kollat slutet. Det är som att hoppade rätt i slutet. Hej. Tjuhu! Så var det du. Var det du? Det var Johan. Jag blir trött. Ser det. Ja, du börjar bli väldigt trött. Ja. Nej, faktiskt inte. Jag och Johan. Är vi så lika? Nej, men jag tänkte inte så. Det var synd, för jag hade satt det som en komplimang. Jaha. Hej! Nu går jag. Hej då. Hej då, hej då! Hej då, hej då! Titt i barn! Ja, det var jättekul! Titt i barn kanske? Hej då! Va? Nej, det är väl vajert va? Ja. Hopp. Hitta Matti, hitta Matti! Va? Nej, den där... Hej då! Ska vi vara med? Vi ska köra Ouija board. Ja. Alla ska åka och sova, men jag och Roger, vi kör. Ja, hur blir man tittar nu då? Jag! Hej då! Hej då! Kolla på den här. Men fan, är du kvar? Vad gör ni? Vad gör? Är du trött eller? Jag är full. Du är whisky som fan. Vad gulligt det. Att du pluntad. Fan vad trött jag. Jag ser det. Ja. En fest. Jag vet inte om jag vågar fest. Vi drar på kryssning. Ja, det var nog kul. Fan, det kommer ju sluta illa. Ja, du kommer ju inte kunna gå på tre dagar. Så jag jagar spöken på kryssning. Ja, springer. Det är storstans. Alla fans. Så hyr vi en hel båt. Ja, det har vi. Ja. Efter den här filmen så... Hytta 2467. Den går inte. Jag har en båt. Med fem pers. Ja. Ja. Göran spökjakt. Det var en event om kryss. Så. Men alla här, det här är alla era grejer. Ja. Ja. Skulle du sova över här eller? Nej, jag ska spela Ouija board. Ja, det kan jag tänka mig. Ja. Jag och Roger. Hallå? Jag är själv. Jag är helt själv här. Matti och John och alla, de har åkt för att sova. Jag tycker jag hör röster. Jag vet inte. Det kan vara så att jag hör röster. Det kan vara så att jag inbillar mig. Här är det inte roligt. Bäckmörkt. Jag får rysningar. Kan ni göra ett högt ljud om de finns här?
Jag går och hämtar en rempodd. Och spedosa. Det gör vi. Nu hoppas jag att det är Roger som kommer tillbaks. Det var det. Det var Roger. Hallå? Ska du köra? Gick det bra? Ja. Ja. Härligt. Jag har hört röster. Vart? Jag har stått här och då har jag hört röster därifrån och därifrån. Det är bra. Det är spännande. Det är spännande, ja. Ja. Men inte så kul att vara själv då. Och så ska jag gå in i det andra rummet där och det är bäckmörkt. Ja. Man bara, jag har varit lite rädd. Efter min skönsång så kommer den sista sköna vandringen. Ja, vandringen runt och återställat. Ja, och se så att vi inte har glömt något. Ja. Och att det kanske inte är något som är... Ja, ligger och skräpar. Precis. Så att vi gör rätt för oss här. Bland... alla utrymmen vi har varit vid. Ja. Men här inne så är det helt okej. Ut, tycker jag. Går vi vidare. Klockan är... Vad är klockan, tror du? 6:30 eller? 6:30 på morgon. Jag tror det. Mm. 6:30 där någonstans eller vad? Mm. Och vi står och väntar. Ja. På Matti Lainen. Igen. Alltid får vänta på honom. Mm. Han har legat i en säng och mys och gosat medan jag och Jonas har städat och fixat det sista. Ja. Huset. Och spökjagat. Ja. Inte så mycket men lite blev det. Ja, lite blev det. Ja. Vi fick det. Jag känner efter det så vart jag klar. Ja. Det var nog det jag saknade. En SP7a. Mm. Faktiskt. Ja, vi körde där i våran grupp och det gav ingenting. Ja, vi fick ju svar du och jag. Ja, vi fick ju väldigt lustiga svar och kusliga. Ja, det var några röster där som var lite otäcka. Ja. Var det. Och även att vi fick namnet där vi var. Ja. Det var fränt. Det fick vi. Ja, vad hette han som donerade det här huset? Ja. Kassell fick vi. Kassell. Mm. Det är fränt. Ja. Så det hoppas vi att det kommer på filmen. Ja. Och det här visste ju inte vi om efter vi gjorde outro och allting. Nej, utan det här är ju bonusmaterial. Ja, det är bonusmaterial för vi känner att alltså, fan, vi är inte klara så vi hoppar på och kör det lite längre. Ja, vad fan, vi har inte sovit ett skit än. Och... Nej. Det lär nog dröja i alla fall 4 timmar till innan man sover. Ja, minst. 2,5 timme resa hem. Ja, beroende på Matti. Ja, och djuren. Ja. Det finns vildsvin på vägen. Det finns vildsvin. Vi skickar ut Matti så är det lugnt. Han försvinner. Han är en av alla. Ja, ja. Men vildsvin är inte farliga. Nej. Det säger Matti. Ja. Mm. Kan han springa och jaga dem om han vill? Ja, jag gör inte det. Inte jag heller, utan bössa. Exakt, och du är jägare? Ja. Ja. Och bössa hemma.
Ja, ska vi förklara lite för Matte på vägen hem? Hur vill du vinna? Han kan få ta reda på det själv. Han vill sätta på något. Ja. Men innan så skrämmer vi upp en. Ja. Ja. Det är alltid lika roligt att göra. Ja, men det är bra. Vi kör på det. Ja. Åter när Matte kommer. Om han kommer. Om han kommer. Den sovande lillsnorren. Tjena, god morgon! God morgon, vadå god morgon? Va? Ja. Här har vi! Oh, shit, va? Du har väl sovit en stund? Nej, inte ett skit. Hur kan det se ut sådär då? Ja, jag vet inte, jag är helt förstörd. Ja, vi fick massor sjuka svar på SP7-an. Fan, jag är ju fan helt förstörd. Ja. Jag har sovit en halvtimme kanske. Ja, en halvtimme mer än vad vi. Ja. Jag somnar och så vaknar efter en halvtimme och bara panik typ. Fan, de kommer säkert åka hem utan mig något. Ja, alltså, syns sen. Kan ju för fan inte köra nu. Ja. Nu. Klockan 8:50. Ja. Fy fan sen. Brändåsen. Där vi startade och avslutar vi. Ja, har det varit bra då? Det har varit skitbra. Mycket bra, jag är nöjd. Ja, jag också. Nej, det har varit kanon faktiskt. Det hände ganska mycket grejer. Väldigt trött bara, jag har inte sovit någonting. Nej, det är ju det då. Han har sovit men inte vi. Nej, precis. Det har jag inte. Så är det. 20 minuter har sovit. Han har legat i en säng, raklag, naken. Så han har sovit. Ja, så är det. Men Matti, du vet att jag har ju lite problem med tjejer och sånt där, va? Jaha. Ja, jag var ju ihop med en kines en gång. Ja, så frågade hon mig, ja älskling, kan inte jag få åka med mina kompisar till Grekland? Ja, det är väl klart, så. Så efter ett par veckor efter det här så åkte hon iväg och sen så åkte vi upp och hämtade på Arlanda. Och jag märkte direkt att något var fel, vet du. Hon kollade inte på mig, hon pratade inte med mig. Hon grät ju till och med. Efter vi hade haft sex, vet du. Mm. Ja. Och då upptäckte jag att det var fel jävla kines. Så gammal. Ja. Jag fattar inget, men ändå. Nej. Vi avslutar där. Ja. Ja. Hej då! Hej då! Men Roger, vet du varför den trötta grisen drog till England? Nej. För att bli pigg. Ja. Hello. Hello. Hi.